Vad är det på TV då? Kom in! Vill du köpa lite kakor? Kakor kan du äta själv. Ut! Inte musikfestival igen. Det är lika med skitfestival. Äntligen mat. Chili, min favorit. Just det är musikvecka. Igen! Det är kvällsmat. Jag äter ute ikväll. När kommer våra pizzor? Jag vill ha mat nu! Pizza mormor nu! Jag vill ha pizza Jag vill nu! beställa. Nu vill jag ha den! Vad vill du ha? En fruktpizza. Nu! Alltså jag vill ha mat nu! Jag vill ha pizza nu! Ge mig den nu mormor! Snälla jag vill ha den pizzan nu! Snälla jag vill ha den nu! Ut! Jag vill ha den nu! Fruktpizza. Det här ser inte bra ut. Den här personen behöver vila.